Tappade en fågel. Såg den. Jag hör något där. Vad är det? Jag såg det på YouTube, att YouTube var så här. Vad är det? Fan! Fan, jag såg det. Fan, jag såg det. Fan, jag såg det. Vi har en liten.
付き合いください。きれいでした。はあ、いいですね。うん、そうだ。ただない。Hiten, whoa, she's done. Hey. Good. Okay. Good boy. Good boy. Good.你认识你认识他认识ピッとも。放起来，放了，放了，去进来，放了，进来，进来，阿哥，阿哥，阿哥，去，去，去，去，嗯，知道吗？知道没有？
哦，老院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 ，老
それ、それ行くじゃない、それ行くじゃない、それ行くじゃない、あの、パン、ダメだ、パンもせっぱいだ、その辺、その辺、減ってる、その辺。I'm gonna pass, I'm gonna pass. He said, good. Fine, fine, fine. Fine, fine. Fine, fine. Fine, fine. Fine, fine. Fine, fine. Fine, すげえ。
살아 있어. 폰트 헬스케어. 야스 프로그램에서. 이래서 오일 스킨 스틱 오일 스틱 오일 맞아요. 엄청 투박스 땅콩에다가 그래서 내 거 한글자막 Okay.
Alright. Let's go. Sounds good. Pull me. You'll need to keep your distance. Yes. Clean. How to get it. How to get it. Dile. Look at back in.
なんで？你在哪儿？
ってしまう。テクノロジー、テクノロジー。これリード、これ何だ、これ何だ、これ何だ、これ何だ、快点すみません。すいません。すいません。すいません。
没事了。他不是不上映，是上映上的。他不是不上映，上的。上的。三点二十。三点半呀。突然我炸。
いいよ。Lo mejor va a ir mal, ¿eh? Se lia va a ir, se lia va a ir, no. Tío, fíjense, fíjense, fíjense. Uy, está nada, está nada. Tiene que estar, está nada. Jag fick varje efter mig, varje efter mig. Tappade jag varje efter mig. Innan jag tänkte. Mattias, det går ut helvete med nedladdning. Just. Sen jag var det. Sen jag var det. Jag fick en collectible grej.
Här på sig. Jag vet inte, jag vet inte va? Det är därför jag gjorde detta. Howdy, nice to see you. Bara sälja vad jag ska ge grejer. Bara sälja vad jag ska ge. Jag har grejer att sälja. Jag har grejer att sälja. Micke sitter på sladden. Micke sitter på sladden. Varför Micke sitter på sladden? Micke sitter på sladden, det blir så. Micke sitter ju på sladden. Gamla hörlurar. Gamla hörlurar. Fick dem. De har redan bortslängda. Jag tog dem för att de var rosa. Rumpa. Treasure, yay! Har du haft en mycket lott med honom? Jag har tre stycken saker jag har med blåst. Treasure. Guld! Oj, take guld. Guld och pengar. Fan. Tre kvar.
fan. Nej, han. Det är säkert under det. Med guld, med guld. Ja, med guld. Vad säger du här då? Saker att sälja. Saker att sälja. Åh, satt det med det. Vad saker då? Jag hittar saker då, säger jag. Jag hittar saker då, säger jag. Vad säger du? Stable. Det är guldtänder i det. Jag ska lära mig. Titta nu. Jag vet, var är det här? Fokkeborg här. Det är att de är här. Jag säljer varje. Fågeln tar bort, han tar också bort den. Spann på en fågel här. Så han hade en lod här. Tappade den här, plockade med en folk där. Jag vill göra det. Sälja hästar. Jag ska inte försöka göra det här. Det är inte det här. Tell me.
Vabbè. Di via. Jag har köpt det här. Lever, han lever. Han lever. Jag har inkörd för att ställa mig. Halsgubbar. Halsgubbar. Här är det. Här är det.